Ja, idag ska vi prata om kuddar. Kuddar är gjort av ett speciellt material kallat bomull. Nu ska jag visa hur bra det funkar om man ska slå den. Funkar jättebra. Nu ska jag visa en annan sak. Förlåt, tjejfar. Förlåt. Det där är din... Ja. Förlåt. Nu ska vi visa för mig. För mig. Nu ska vi se hur man håller en stor kära barn. Först hämta lite ammo. Den här har redan lite ammo. Dra bak sig. Sikta på någon du hatar och...